Även om vi huvudsakligen här i kyrkan firar jul till minne av Jesu födelse så är det inte ovanligt att vi delar ut julklappar. Och julklappar har faktiskt sin grund i kristendomen och i Jesu födelse. Och jag ska berätta lite kort om det alldeles strax. Men hur tecknar man då julklapp? Det gör man genom att man sätter samman tecknet för jul och sen klapp. Och då är det egentligen hur man gestaltar en present eller en gåva eller ja, någonting som i alla fall oftast, nu vet vi att paket och presenter kan se annorlunda ut än att vara som en liten fyrkant eller en kvadrat. Men det är så man tecknar julklapp, det vill säga. Att ge varandra julgåvor eller någon form av julklapp har sina rötter i att Jesusbarnet mottog gåvor av de tre vise männen. Här i Sverige så är det den 24 vi oftast delar ut julklapparna, även om det kanske kan vara tomten som kommer med julklapparna eller att de redan ligger placerade under granen. I en del andra länder så är det den 25 som är det mest vanliga. Sen har vi till exempel i Spanien, där man faktiskt, om man är barn, får vänta fram tills 13 dagen. Och det är faktiskt just för att det är då de tre vise männen kommer. Och då brukar man tala om Los Reyes Magicos, det vill säga de magiska konungarna. Och det är också de magiska konungarna som de tre vise männen ibland också benämns som. Så dagens ord och dagens tecken var alltså julklapp. För den som skulle vilja ha lite mer information kring de tre vise männen så hänvisar jag er till förra årets teckenspråkskalender där vi går igenom det lite mera.